Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Kosmologipodden, vår podcast för samtal och dialog kring olika frågor med utgångspunkt från den danske författaren Martinus Världsbild. Jag heter Pernilla Rosell och sitter här i Hälsans Hus i Stockholm i november 2019 tillsammans med min medredaktör Lars Palerius. Och vi är väldigt glada åt att få en ny gäst till vår podd, nämligen Mikael Krall. Välkommen Mikael! Åh, tack så mycket. Tack! Du har kommit hit ända från Göteborg, vet ja. vi. Kanske för att få prata med oss, men också vet jag för att besöka Vegomässan i Stockholm. Ja, just det. Precis. Snägerum, precis. Men det som vi framför allt vill prata om idag och som jag tror att många redan känner till när man hörde ditt namn här, det är ju att du har skrivit en masteravhandling om Martinus. Och det är ju inte det vanligaste. Det vill säga, så vitt vi vet så finns det ingen annan som har gjort det. Så det är verkligen unikt. Och på engelska så heter den Martinus spiritual science, an original contribution to western esotericism. Alltså, esoteriskt, det låter liksom lite hemligt sådär, esoteriska läror. Ja, just det. I, är det det du vill undersöka? Eller? Jo, men jag har ju hela mitt liv studerat olika esoteriska filosofier. Och jag har också läst olika ämnen i den akademiska världen psykologi och musikvetenskap, dramatik på psykoterapeutprogrammet och så. Så att jag, det finns en stark akademisk ådra i mig, ett intresse att undersöka saker och göra det noggrant. Men eftersom jag har studerat de här olika esoteriska filosofierna så har ju frågan dykt upp. Vad Är det olika saker de beskriver eller beskriver de samma fenomen fast de använder olika begrepp och närmar de sig saken bara från lite olika håll? Så när jag då 2005, eller 2004 först, så var det, såg att man skulle starta en utbildning i England på ett universitet i England, först i Wales, eh, Lampeter, University of Lampeter, eh, så, eh, kring västerländsk esoterism så blev jag väldigt intresserad. Så jag skrev till professorn där, eh, Nicholas Godrick Clark, att jag, att jag var intresserad av att få lite mer information om utbildningen och så. Det tog lite tid innan jag fick det, för de flyttade utbildningen från, från Wales till, till Ex University of Exeter och jag hann knappt få informationen från professorn innan han skrev ett mejl till mig att nu får du komma in med din CV för nu går det fort. Ja. Så han tag i mig. Så där fick du snabba på lite grann. Ja, ja herregud. Jag var inte riktigt med på noterna. Kan säga. Så att det var väl, ska vi se, ett 30 eller 40-tals sökande och de tog in 12 stycken. Antingen skulle man ju ha så någon akademiska studier på något sätt i, i något som var relaterat eller, eller att man på andra, annat sätt hade tillägnat sig sådan kunskap att man kunde antas. Och då blev det ju naturligt när jag väl kom till att, att skriva den här mastersavhandlingen. Masters dissertation kallar de det på engelska. Att faktiskt jämföra Martinus med några av de mest omfattande esoteriska filosofierna. Eftersom Martinus själv lägger fram en sån omfattande och helhetlig världsbild så kändes det väldigt intressant. Och det har inte gjorts innan. Och det finns ingenting om Martinus, fanns ingenting om Martinus på engelska vid den tidpunkten. Då fick du förklara kanske en del vem Martinus var och så där? Ja, precis. Så att i, i boken så har jag ett kapitel om, om Martinus historia. Och det arbete han gjorde. Så. Jättespännande. Mm. Och vad jag förstår då, det här just västerländsk esoterism är ett relativt ungt forskningsfält. Men objektet går långt tillbaka. Ja, just det. Alltså, Lärorna man studerar är, ja. går långt tillbaka. Precis. Detta är ju ett ämne som ja. blev ett självständigt akademiskt ämne på 90-talet. Och det är huvudsakligen tack vare den franske professorn Antoine Fevre som definierade västerländsk esoterism. Ett fenomen som, den moderna västerländska esoterismen menar han är ett fenomen som startade i slutet på 1400-talet i Florens i, i Florence, Italien. Där man sökte olika esoteriska källor och försökte sammanlänka dem och skapa en helhet. Och, och den där inställningen, den eklektiska inställningen och det arbete man gjorde ser Fevre som starten på, eh, på den moderna västerländska esoterismen. Även om man ser att det finns förelöpare, som man kallar det, i, eh, i gnosticismen, neopythagoreanismen neoplatonismen och hermetismen. Och, och, eh, så, och, också. och kabbalan också. Ja, så när han definierar ämnet, så blir det... eller vad väst, modern västerländsk esoterism är, så det verkar vara själva startpunkten på något sätt för att säga att vi har ett forskningsområde som, som är greppbart här. Sen har man ju haft olika synpunkter på Feurs eh, eh, kriterier för vad som är västerländsk, modern västerländsk esoterism. Men enligt min mening var det väldigt bra och viktigt gjort av Feur, att, att faktiskt tänka till vad kännetecknar de här lärorna eller esoteriska filosofierna så att säga. I din bok så nämner du också, det finns en holländsk professor, Hannegraf. Har han en annan, ett annat synsätt på, på det här ämnet? Eller? Ja, precis. Han, han, han tänker sig att, att man kan inte definiera esoterismen på det sättet. Jag, jag förstår honom så att han menar att det blir för begränsat. Och att han istället då vill se att det är vissa strömningar som han uttrycker det i, i den västerländska historien som, som ja, man får säga är västerländsk esoterism. Men enligt min mening så måste det finnas någon underliggande idé ändå vad det handlar om. För att man ska ta in vissa strömningar i det man nu ska anse är västerländsk esoterism. Det har också en fotnot i min bok om det där. att... Du har ju så jag har tagit upp eh, vissa kriterier som han Favre, ställer upp här. Ja, just det. Eh, sex stycken, och varav var och fyra då är ganska eh, väsentliga vad jag förstår. Som kopplingen mellan alla delar av det synliga och osynliga universum. Ja. Det är till exempel ett kriterium att naturen är levande i alla sina delar och så vidare. Ja. Så det finns vissa givna grundförutsättningar. Vad Pre jag förstår. Precis, ja. precis. Och då kan man ju säga att, att eh, en del av de där kriterierna de, eh, passar mer för, för den tidiga moderna västerländska esoterismen och blir, blir mindre infångande när det gäller läror som Martinus, eh, kosmologi och teosofi och sådär. Eftersom han så tidigt inte hade idén om reinkarnation till exempel. Fevret talar om en andra födelse. Men den ser han ju inte som ett resultat då, eller i de här tidiga systemen som att det är ett resultat av att man har levt många liv och så att säga, utvecklar en mognad över tid. Och att den andra födelsen bryter igenom av det skälet. Utan det är ett inre arbete som skapar den. Just det för Det som man tänker och generellt, om man den som är förtrogen med Martinus verk kanske ju i första hand tänker just det, det som han förhåller sig till. Han talar ju på många ställen om att han är sin egen källa men han har ju väldigt många explicita referenser till bibeln. Och till kristendomen. Oh. Och sen har han förstås talat mycket om begreppen karma och så som han säger kommer från östens religioner. Äh, när man talar om esoterik och esoterism så avgränsar man dem vad jag förstår mot traditionella världsreligioner. Oh. Men element från traditionella världsreligioner återfinns ju också vad jag förstår i de här strömningarna. Mm. Som jag förstår det kan det vara svårt att dra en skarp skiljelinje. Däremot att det här att naturen är levande är ju åtminstone något som den traditionella kristendomen har tagit avstånd från. Ja, ja precis. Men, men du valde att liksom placera in, du tyckte det var intressant att se Martinus med, det här, med de här glasögonen. Ja, precis. Och det är klart att den akademiska världen ägnar sig åt att, att undersöka saker och relatera en akademiker eller en forskare relaterar ju till det som har sagts tidigare. Så att jag relaterar till Fevre här eftersom han har då definierat den moderna västerländska esoterismen. Och då måste jag se om Martinus uppfyller de här kriterierna. Och det gör Martinus bara om man ser några av dem, om ser dem som principer. Och inte så där, till exempel föreställningsförmågan som Fevre menar är en viktig del av esoterismen här. Den berör Martinus knappt. Även om man anser, det på ett ställe, att, att, att den utvecklas ju när vi går från djur och lever alla våra liv som människor. Men den är ju inte alls centralt placerad på något sätt hos, hos Martinus. Ja, den finns ju inbakad i, i en process, en själslig process hos ja. Martinus, eller hur? Ja, ja. Att, att förhållandet till omvärlden vidgas hela tiden. Och att man får en starkare och starkare jag-identitet och att Det är en organisk utveckling som är inbäddad i ett, i ett kolossalt evolutionärt perspektiv. Ja, just det. Som sträcker sig över lång, lång lång tid. Ja, precis, ja. precis. Just det, ja. Men hur som helst, du flyttade gissar jag, eller du var i alla fall i Exeter då och skrev det här. Ja. Och, och du valde att Framförallt då med fokus på Martinus som du har studerat i så många år och jämföra hans texter med tre andra författare kan man säga. Aha. Vill du berätta lite om vilka de tre, de tre författarna är och varför valde du just dem? De? Eh, jo, de tre författarna är eh, Helena Petrovna Blavatsky eh, som levde från 1831 till 1891 och som är den sena teosofins portalfigur kan man säga. Hon skapade ju det teosofiska samfundet 1875 med några andra personer och är sannolikt den viktigaste personen i att, att föra fram sådana här tankar i västerlandet. Hennes första stora arbete, Isis Unveiled, som, som trycktes upp i tusen exemplar, tog slut på tio dagar tror jag. Det kan man ju ställa i relation till Martinus böcker som har sålt betydligt mindre. Det fanns ett sug efter de böckerna. Ja, precis. precis. Ja. Och sen är det Rudolf Steiner, antroposfinsk grundare som ju från ursprungligen från 1902 till början av 1913 var ordförande i den tyska sektionen av teosofiska samfundet. Men som sedan skapade sin egen gren, kan man säga, antroposofin. Och han levde ju från 1860 till 1925. Sen har vi Alice Bailey som man i den akademiska världen säger är en neoteosof, alltså ny, ny teosof. Alltså en variant av teosofin, en ny variant. Av Blavatskys teosofi i det här fallet. Och Hon levde ju från 1880 till 1949. Och Jag valde de här personerna just för att de presenterar så omfattande esoteriska världsbilder. Det är ju, ja, ska jag se, jag tror väl Baileys litteratur ligger på cirka 12 000 sidor. Eh, Steiner, eh, någonstans 95 000. Nu är huvuddelen av hans litteratur nedtecknade föreläsningar, men och Blavatsky ligger väl någonstans, eh, kan vara 13 000 sidor kanske. Ja, det är imponerande. Ja, verkligen. Martinus eh, Hamnar väl på 6000 sidor någonting. Om man inte bryr sig om storleken på böckerna. Men gör man det och gör de små böckerna till stora böcker så blir det 4000 någonting sidor. Och så mm. så att det, är, ja, det är ju oerhört mycket text kan mm. man säga. Och, och Komplicerade och detaljerade världsbilder som de här tre andra lägger fram. Och det är liksom ja, i någon slags i vågskålar där så. så matchar de Martinus också omfattande världsbild även om den inte är så detaljerad alltid som som man finner i teosofin och antroposofin. Ja, där skiljer det sig lite grann. Det hemliga lärande det är väldigt många olika detaljer och aspekter av den andliga verkligheten. Ja, ja precis. precis. Som, som man inte på samma sätt hittar hos Martinus. Nej. Så det, det är lite olika sätt att förhålla sig till att ja. till, till beskriva verkligheten. Precis. Och Martinus har ju skrivit på ett ställe att han inte presentera någonting som vi människor inte kan närma oss utan, utan de erfarenheter vi har. Och Det tror jag är ett skäl till att han då utelämnar saker då som, som ju de andra systemen hävdar är sanna och riktiga men som är lite för mystiska. så att säga. Till exempel när man beskriver jordens tidiga utveckling och så att det har varit eh, ett slags eteriska tillstånd så att säga, som jorden har varit i. Det låter bara konstigt och skumt kan man säga. Jättespännande. Du skriver ju också som sig bör att, att det finns, när, när man ska närma sig ett sådana här, här stora världsbilder, stora verk så finns det naturligtvis också en risk. De, de är så omfattande att, att det blir ju dels kanske svårt att jämföra men också mm. att de kanske också är olika mm. varandra. Jag mm. vet jag själv någon gång Fick höra av en handledare också att det är fantastiskt bra att jämföra saker. Man ska bara se till att man inte jämför äpplen och päron och kommer fram till att det är två olika frukter. Nej. Liksom. Nej. Det vill säga att, att saker helt enkelt är olika. Ja, ja. Men, men det är ju också att olikheterna framträder ju också i den här jämförelsen. Ja, processen. just det. Men du valde att fokusera på några aspekter. Precis, ja just det. Det var ju Nudgad till, heter det väl. Det som står fram som mest tydligt kan man säga. Och det hänger samman med att jag i min bok då presenterar, eller min mastersavhandling ursprungligen där, ett, ett vad jag kallar analytiskt instrument. Det vill säga när jag har tänkt över de här världsbilderna, hur kan de infångas med, med ett slags systematiskt perspektiv? Och det är användandet av det här analytiska instrumentet då som gör att det är vissa aspekter som framträder först. Och instrumentet består ju av, av två axlar, kan man säga. En, en vertikal axel som beskriver idén av att det finns olika andliga nivåer ovanför den fysiska och ytterst i en del esoteriska filosofier, men inte alla, något absolut som man inte kan säga någonting om. Men också den andra axeln, där den eh, horisontella, som beskriver själva idén om utveckling, förändring över tid. Och den första axeln, den vertikala, kallar jag för det, det vertikala esoteriska perspektivet. Och den horisontella då, det horisontella esoteriska perspektivet. Men eh, när man då tittar på de här världsbilderna så är det ju så att de är olika omfattande i den meningen att hur mycket de fångar in av den värld, hela värld som man ju i esoterismen tänker i levande ändå, enligt Fevre. Ehm, och där ser man ju att, att eh, tidiga esoteriska filosofier, och hermetismen till exempel, och, eh, de är ju mer eh, inriktade på människor, bryr sig inte om djur och växter och så där. Jag tackar med ett akademiskt ord är de antropocentriska. Medan teosofin och Martinus och Steiner så, jag också inkluderar dem. Och där har jag ett, ytterligare en dimension då i mitt instrument. Det som i ett koordinatsystem kallas för Z-axeln. Som beskriver djupet eller omfattningen av ett, ett, en esoterisk filosofi. Du har något som du kallar för inklusionsperspektivet. Ja, ja, tack så mycket. Precis. Ja. Alltså hur mycket man inkluderar. Ja, vad som är levande, vad som har ett subjekt och ja. vad som upplever om jag förstått det rätt. Precis, precis. Ja. Så, så även om man säger då så som Färb beskriver att allt är levande. Hur mycket visar det sig i den, den världsbild som man presenterar? Ja, det, det är ganska lite då i de tidigare men i, hos de här senare som jag tittar på så, så sträcker man verkligen ut perspektiven. Och Det blir en oerhört viktig axel kan man säga i, att, i det att man faktiskt kan se att de är i olika omfattande de här världsbilderna. Att, att det är möjligt att systematisera det, systematiskt granska det. Jag har gett dem ett antal koordinater om man säger så. Och då när jag betraktar de här filosofierna genom det här instrumentet så är det vissa saker som står fram helt enkelt. Och jag undersöker ju de här filosofierna utifrån de här axlarna. Ja, jag vet inte om jag... Vad är det, det är väldigt spännande och man kan bara rekommendera att, att helt enkelt skaffa sig din bok. Där ser man ju också det här schemat som du pratade om. Ja, just det. Uh, och se. Vad är det. Du säger att det är vissa saker som stack ut och som i alla såna här arbeten så kommer du ju fram till resultat. Ja. Vad var dina viktigaste resultat som du fick fram? Ja, man kan säga att jag, jag tittar ju på världsbilderna, själva innehållet i världsbilderna, men jag tittar också på hur man presenterar sina världsbilder. Och här är ju en, en viktig sak som, som som Martinus själv lyfter fram då att han, han, han hävdar ju att han ger, en, ger logiska förklaringar till varför verkligheten skulle vara som han säger att den är. Och mitt intryck då av att läsa Martinus och de här andra esoteriska filosofierna är ju att Martinus i mycket större grad än de andra är, ger logiska resonemang. Och då jag undersökte jag ju det. Jag valde ut 50 slumpmässigt utvalda stycken i deras huvudverk och tittade på om det fanns logiska resonemang. Det vill säga att man säger en sak, man säger A, men man förklarar också varför A finns genom B. om man säger så Men om det bara är ett påstående så säger man ju bara A. Till exempel att det finns olika andliga nivåer. Punkt. Du hade till och med fina begrepp för det där, eller hur? Jag menar då att man kan säga att, att det finns två typer då. En logiskt förklarad ontologi, ontologi är ju läran om varat. Jag valde det ordet, ontologi, eftersom man måste, man måste bedöma detta i relation till principer. Det är svårt att mot logiskt motivera detaljer. Så att en logiskt förklarad ontologi å ena sidan eller en hävdad ontologi å den andra sidan. Och då fann jag ju då i min undersökning där att Martinus i mycket större grad än de andra hade logiska resonemang. 56 procent av hans logiska, eh, av, av de stycken, 50 stycken jag granskade, hade logiska resonemang. Och det, jag tycker att det här är en jätteintressant aspekt för att om det är någon fråga som man kanske ofta talar om, om man talar med människor som som, som Martinus skulle betrakta som kanske humana materialister eller ateister. Du har också ett väldigt fint begrepp i din bok här när du kallar dem för sekulariserade sökare. Mm. Det gillade jag, ”secularized ja, det seekers”. Mm. Men om man pratar med människor så kan de ju tänka, men det här, ja, ni, ni verkar troende, det här är inget jag vill tro på. Nej. Men Martinus talar ändå om hur det är och så är det många som kanske känner att ja, det är lite avvaktande inför det. Ja, och det känns som att du introducerar här en, en distinktion som kunde vara intressant. Alltså En hävdad verklighet och en logisk underbyggd ja. eller förklarad ontologi. Precis. Och, och då kanske det kan vara en hjälp tänker jag, för människor som har lämnat det gamla trosförmågan bakom sig men ändå söker någonting. Mm. Och kan det här vara någonting? Det är ju helt upp till var och en om man hittar Visst. den här källan i Martinus och inspireras av den. Men, men det, jag tycker att det var en väldigt fin och intressant distinktion. Ja, att tack. det här inte bara är en hävdad, att han inte bara talar om så här Nej. är det. Utan han förklarar och i väldigt hög grad som du faktiskt nu kvantitativt ja, visar i din bok. Ja. Nu är det ju bara jag som har gjort den här undersökningen så eh, det är klart att man, flera behöver göra den egentligen. Men, men, eh, jag fann ju att Steiner då hade 14% logiska resonemang, Blavatsky hade 8% och Bailey 0%. Nu var det ett antal stycken, som, ett mindre antal stycken hos alla författare som var svåra att avgöra för mig. Så att det är ju möjligt att Bailey i en mm. andra bedömning skulle få några procent där. Men, men, men det visar hur som helst en, en skillnad och en skillnad som också skulle vara statistiskt signifikant. Tänker jag. Att det är så stor skillnad mellan Martinus och de andra. Nej, men jag, jag, jag tycker att det är oerhört viktigt eftersom Martinus då säger att man inte ska tro på honom utan man ska undersöka det han skriver. Men jag tror också att, att i Martinusrörelsen så blir det mer att man talar om vad Martinus säger än hur, hur han förklarar att det är som han säger att det är. Så att det, är, det är en viktig sak att lyfta upp helt enkelt. Nu är inte det samma sak, vilket kanske och antroposofer kan tänka att, att aha, har Martinus mer rätt än de andra? Men det är inte det jag bedömer, utan jag bara bedömer förekomsten av logiska resonemang. Så att det är ingen, ingen värdering i min undersökning eller i resultaten i sig. En sak kan ju vara alldeles sann även om man inte är logiskt motiverar den. Precis, jag tänker kan man, du ställer ju frågan också om Martinus är sin egen källa ja. och, och vad de, Blavatsky och, och de andra två har fått, fått sin information ifrån. De har fått den mer externt från, från andliga väsen. Ja. Skulle det kunna förklara den här rätt stora skillnaden i procenttal? Ja, det, eh, det är en bra fråga, eh, Lars. Eh, jag tänker att alltså många mystiker, eller många, men en, en del mystiker i, i, i historien har ju haft upplevelser av något eh, icke fysiskt, så att säga, något, något andligt, något högre eh, som de beskriver det. Eh, men eh, det medför inte automatiskt att man logiskt kan säga varför det är som det, man upplevde att det var. Så det, det, det är en bra fråga Lars det där. Eh, nu hävdar ju Martinus till skillnad från tidigare mystiker att han eh, var i ständig kontakt med Visdomsoceanen, att det var inte så att säga en tillfällig Glimt eller tillfälligt nedslag som, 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 skapade, som, som var grunden till hans världsbild utan en permanent kontakt då med, med visdomssoceanen och sin egen intuition hävdar han. Å andra sidan skulle man kunna säga att, att ja, men intuitionen är väl just på en sån här att säga hur det är-funktion. Men Martinus använder sin intelligens där för att, att förklara då varför det ska vara som intuitionen Säger att det är. Mm. Ja, det är. Han gör ju en väldigt tydlig förklaring. Nu, att en slags facit. Intentionen har en slags facitfunktion. Och sen måste han ju bena upp det här. Och det var det han ägnade mycket åt i början. När han, ja. när han, när han fick sin kosmiska inblickning. Just att sortera upp saker och ting. Precis. Så det, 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 är ju, det är ju intressant. Men intuitionen är ju väldigt, väldigt intressant. Och speciellt forskningsområde. Ja. Men också det att han då träffade den här musikern Lars Nibelvang. Ja. Som ju var, hade studerat teosofi, antroposofi och så. Eh, och så att säga erbjöd ett motstånd. Trots att han uppfattade att Martinus var en stor själ som Nibelvang själv säger så var han ju väldigt skeptisk. Och det hade ju Martinus hjälp av. Ja, du skriver något intressant att det hjälpte. Alltså frågan är, du ställer ju frågan påverkade Nibelvang Martinus? Ja, precis. Eh, och som jag har förstått det, om jag har rätt så kommer det fram till att det är mera det som... Det som Nibelvang inte förstod av analyserna. Ja. Den korrigerade Martin ja, just det korrigerade Martinus. För att göra det begripligt. Precis. Så han blev någon slags rättesnör Eller, eller ska säga, grund för. Och förstod Nibelvang det här. Då kan andra förstå det också. Ja, är det så jag ska uppfatta ja, det? För det är intressant. De träffades ju nästan dagligen under flera år. Ja. Och hade de här samtalen. där. Han stadfäste väl, kan jag tänka mig, sitt, sitt, hur han skulle presentera ja. världsbilden. Precis, ja. precis. Så det var en jätteviktig person. Ja, i ja, verkligen. ja. verkligen. Men han påverkade inte, kommer du fram till, själva innehållet i, i hans världsbildsanalyser. Utan Nej. mera hur han skulle pedagogiskt lägga fram det. Ja, precis. Är det rätt uppfattat? Ja, just det. Ja. Och, och där är... Eh, det är en knepig sak det där att... att eh att avgöra så att säga, en sån fråga kan man säga. Men i den akademiska världen så det är ju bara oftast textunderlag som man har för att avgöra saker. Och de enda texterna som finns och de enda som var närvarande var ju Martinus och Nibelwang. Så det är ju vad de säger om saken som, som, som blir underlaget för min bedömning där. Och där uppfattar ju Nibelwang att det är Martinus som är den vetande och lärande. Så det är inte Nibelwang på något sätt som undervisar Martinus i teosofi eller så, utan... ja, det gör det ju ganska klart också ja. i boken att Martinus är läraren och Niebelwang är eleven. Precis. Och det är ett förhållande som etableras ganska snabbt. Ja, just det. Precis redan vid andra eller tredje tillfället de möts och så är det det förhållandet. Sen är det lite som du, som du är inne på, som man får läsa din, din bok för att få den fullständiga bilden av. Man ser ju, som du själv skriver, Steiner var inom teosofin och sen grundade han antroposofin som en egen gren. Men han tar ju med sig väldigt mycket, som jag förstår av den teosofiska världsbilden. Ja. När Martinus publicerar sitt verk, Nu de som lyssnar på den här podden, har nog aldrig tänkt någonting annat heller, men när Martinus publicerar sitt verk, så vad jag förstår går det liksom inte heller med en utomståendes ögon att se att det skulle vara en vidareutveckling eller en fortsättning av teosofin, utan han har ett eget, självständigt och omfattande verk. Som ja. inte går att härleda. Nej. Till någonting annat. På Nej. det sättet. Sen finns det komponenter. Ja, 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 visst. Som återfinns. Och det vore ja. nästan märkligt annars då. För trots allt så är det ju en verklighet. Ja. Där andra har fått tag på, på bitar och insikter. Ja, visst. Nej men jag tycker att när man läser Martinus så är det tydligt att. Han har ju helt sina egna begrepp. Om vi bortser från karma och reinkarnation och så. Och Sättet han presenterade på, dels logiken men också and andra delar i hans presentation visar att det här är inte är någon, någon slags kopierande. Eller så. Eller bara en fortsättning. eller en fortsätt... Nej. nej. Precis. Utan självständigt. Det är ju din huvudfråga egentligen. Ger ja, han ett självständigt bidrag? Ja, precis. Jag vet inte om vi ska svara på det. Ja, ja, men jag tycker det är svara. Du har ju säkert försvarat det här också i olika typer av examinationer. När folk... Är du säker på det? Men, men du, har ju, du har ju flera konkreta exempel faktiskt. på, Dels som du säger, det omfånget, hans begrepp. Vilket är ett intressant område i sig, tycker jag. Hans begrepp. Men du har ju också innehållsliga komponenter som du lyfter fram som... Ja, som faktiskt unika. Ja, just det. Jo, det, det jag tittade på där var ju eh, Martinus presentation av jaget. Som hos Martinus inte är det som man inom psykologin tänker sig som något slags jag. Eh, eller själv, det vill säga nån slags kontrollerande instans i det inre. Hos Martinus är ju jaget något egenskapslöst. Något man inte kan säga något om. Och Det kommer ju för alla som inte har studerat sådana här saker låta väldigt konstigt. Hur kan det vara något om det inte är något? <laughs> ja. Men där- där är min, min slutsats att Martinus är unik där i, i den meningen att han... Inte bara att han säger att det finns något absolut, vilket också Blavatsky gör. Något absolut och egenskapslöst bakom allt. och, och, och Det förekommer det i mindre grad hos Bailey och Steiner. Eh, men han säger dessutom att detta är upplevande. Och hos Blavatsky är inte det helt klart. Alltså min slutsats är att Blavatsky huvudsakligen inte menar att det absolut är upplevande. Men hon talar ju om paradbraman som är det absoluta och atman som är en stråle av det absoluta. Men så som hon beskriver det så verkar det huvudsakligen inte vara så att det är upplevande. Men det är ju en viktig poäng hos Martinus då att, det finns, att detta absoluta är upplevande. Det är ju enligt min mening också grunden, den logiska grunden i hans världsbild att det finns ett absolut upplevande jag som är evigt. Och sen behöver han bara tillfoga idén om kontraster och hunger och mättnad. Och enligt min mening så bygger han hela sin världsbild på det. Fantastisk matematik skulle man kunna säga. Men det gör man ju inte hos Blavatsky, Steiner och Bailey och så. Även om de tänker att vi dels återföds men att vi också att det finns större kretslopp där vi går upp i det andliga och återvänder till det fysiska så, så kan man inte motivera det på det sättet som Martinus gör med hänvisning till ett evigt upplevande jag som blir mätt på det ena och det andra. Den fysiska världen eller den högsta andliga världen. Du har ett väldigt intressant uttryck här som jag tycker mycket om. Du skriver att Martinus framlägger en esoterisk fenomenologi och psykologi som är inbäddad i filosofisk och logisk struktur. Ja. Det tycker jag om. Alltså att ja, en fenomenologi. Tack. Man kan undersöka, så mycket man nu förmår, ja. undersöka de här logiska, det här un logiskt underbyggda resonemanget som Martinus för, på sitt eget liv. Ja. För det är så han också, vi ska ju själva så småningom komma fram till det som Martinus själv har. Så att jag tycker just jag fastnade för det här just uttrycket, esoterisk fenomenologi. Oh, det tyckte jag om. Oh, att det är så alltså, det är möjligt att undersöka. Oh. Och har man studerat Martinus så vet man att det är vissa grundförutsättningar, det vill säga att polförvandlingen ska ha kommit en bit på väg. Oh. Man ska ha utvecklat en, en ganska hög form av individualitet och frigjort sig från grupptänkande och sådär. Oh. Också se på sig själv utifrån på ett ja. annat sätt än vad ja. man gör i början av, ja. av djurriket. Och ja. förklarliga skäl, att man mer är en gemensam själ. Man får säga så tillhör en grupp. Ja. När det inte är aktuellt överhuvudtaget med de här frågorna. Men Nej. för många av oss som, som lever nu så är just den här punkten den här brytpunkten. Ja. När de här frågorna verkligen börjar bli ja. högaktuella. Man ja. vill verkligen ha svar på livets stora mysterier. Ja, just det. Och där är det. Så därför fastnade jag för det där ja, uttrycket. Ja, tack. Det var fint. Ja. Eh, ska vi se... I den här artikeln som jag har skrivit till Kosmos då, så har jag att fenomenologi var för komplicerat ord. Så jag har skrivit upplevelsebaserad tror jag till slut. För att göra det enklare. Mm. Att Martinus faktiskt baserar sin världsbild på upplevelsens natur. Alltså hur upplevelsen kommer till. Mm. För normalt sett i vetenskapen betraktar man ju upplevelsen utifrån. Medan mm. Martinus betraktar den inifrån. För att förstå den. Den kan bara komma till som ett resultat av att man har upplevt kontraster. Och Det hänger ihop med precis den här alltså, som, du, som du då menar och, och, och att du kan belägga här också i, i din bok att han är ensam om att beskriva det upplevande jaget på det sättet. Åtminstone jämfört med de här andra tre ja. författarna. Något som jag bara var nyfiken på. För jag kan inte alls så mycket om, om de andra tre. Jag har läst lite Steiner i min ungdom. men inte... Det är vis alla de här sidorna som han har skrivit. Det upplevande jaget hos Martinus Exet är ju också identiskt med guddomen eller fadern. Ja. Som ju för många för tankarna snarare till kristendom. Mm. Och han menar ju förstås att vi har haft en väldigt felaktig bild av fadern som någon som Gubbe som ja. sitter i himlen och som är utanför. Men, men hur är det med de här andra författarna? Har, har de, alltså Blavatsky, Steiner, Bailey? Finns Gud? I den bemärkelsen, i deras världsbilder? Ja. Eh, jag undersöker inte det i mitt arbete, men det är en väldigt bra fråga. Hos Blavatsky finns, eh, finns det gudar, men Gud finns inte. Och det är ett av eh, ställena som Blavatsky faktiskt motiverar det logiskt. Hon hävdar att ett, eh, ett väsen, för att kunna vara ett väsen, ett levande väsen, så måste det vara begränsat. Om ett väsen är obegränsat så kan det inte vara ett levande väsen. Intressant tanke. Och hennes mästare Moria och Khutumi, M och KH som de kallas i den teosofiska världen. De argumenterar också mot en, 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 en kristen gud, att det finns någon, någon, ett enstaka väsen på det sättet, personligt väsen. Men däremot så tänker de att det finns gudar, det vill säga väsen som är långt utvecklade som är med och styr och bygger världen och så. Men inte någon gudom i Martinus mening, alltomfattande väsen, nej. Steiner är faktiskt lite osäker på vad han eh, tänker där. Det är sällan han använder eh, ordet gud, vad jag kan minnas. Eh, men det förekommer hos Bailey. Men jag är också osäker där på vad, hur, vad, hur Bailey definierar det, men, men eh, begreppet förekommer ibland. Men Martinus är tydlig där, att han beskriver då att, det finns, att alla väsen tillsammans utgör ett omfattande, upplevande väsen. Eh, som ju är annorlunda än alla de andra, va? men, men eh, att det ändå finns, det gör inte de andra vad jag känner till. Som han ju själv också beskriver att han har, så, apropå det ni pratar om, uppleva och fenomenologi. Att han har en personlig, mycket personlig relation till. Så att säga. Just det, precis. Vilket precis. är väldigt åskådligt. Ja. Så att säga. En sak ja. som du också plockar fram som i Martinus, vad jag förstår, från de övriga tre. Det är att du lyfter fram minneskroppen. Ja, just det. Som Martinus pratar om. Och, och salighetsriket. Ja. Som inte finns i, vad jag förstår, i samma utsträckning. Nej. Alltså den, funktion, den centrala funktionen som minneskroppen har. Nej, just, det. just som att den är så viktig. Bland annat för att den leder in i ett nytt lopp, att, att den är medaktör där. Ja, på något sätt, och, ja. att, och att man får ett tillvaroplan som levande väsen. Där man upplever på samma sätt som Gud. Ja då Det innevarande spirakletsloppet. Ja. Gud upplever ju alla spirakletslopp samtidigt. Ja. Det är också ett mysterium i sig ja. som är intressant. Mm. Men och Det tycker jag är intressant. Att, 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 och det skriver också om, om att triggar väsendet. Fram till att det som vi upplever som det vi är mätta på nu, som alltså mörkret. Blir i det väsendets ögon ljuset. Alltså, ja, där man kan återerövra en slags individualitet. Ja. På bekostnad av det andra, men då är det mycket intressantare. Ah. Att det finns inbyggs som en automatfunktion i, ah. i, liksom, i Martinus världsbild. Precis. Och det är det som gör att det kan, i spiralformar, pågå i all evighet. Ah. Så pratar man någonting om något som liknar minneskroppen? Någon av de andra tre? Eh, nej, det, alltså... Eh, de, de har ju inte någon specifik kropp som de presenterar som har den spe, specifika funktionen. De härleder ju minnesfunktionen till olika delar. Men det är inte så eh, delar av den andliga konstitutionen så att säga. De menar att det finns ett världsminne, ett, ett lägre världsminne och ett högre världsminne om man tycker så. Men, men knyter inte det till individen så där direkt eh, som, som Martinus gör. Och det finns ju några enstaka några som har läst boken som tycker det är lite märkligt att eh, att minneskroppen skulle vara så speciell. Men Det är just när man jämför världsbilder på det här sättet som saker framstår. Om man läser man bara Martinus så tänker man, oh, men Martinus säger att minneskroppen är där och det verkar ju logiskt. Men det är ju i, i mötet med de andra världsbilderna som det står fram att, det, att, att Martinus faktiskt presenterar en sån kropp. Och att han dessutom då som jag skriver i mitt arbete logiskt kan motivera varför in, in, invecklingen eller involutionen sker, att man blir mätt på ljuset i den andra världen och genom att man har minnen från djurriket inom citationstecken, den mörka världen så längtar man tillbaka dit. Ehm, för i de här esoteriska systemen så finns det ju någon idé om att man ursprungligen kommer ifrån en högre värld och kommer ner. Men jag tror att det är först i och med Blavatsky som idén kommer att, man, att det sker om och om igen. Att man kommer från en fysisk värld och genom evolutionen reser upp i höga andliga världar och sen kommer ner igen och så. Men i alla de här beskrivningarna så motiverar man inte varför man så faller ner eller kommer ner i den fysiska världen. Det säger man inte. Även om Jacob Böhme till exempel, skomakaren på 1500-talet, 1600-talet som hade några inre djupa upplevelser. Han menar ju det att fallet det var en del av Guds plan men varför det är en del av Guds plan det säger han inte. Så att det är, ja när jag ställer dem mot varandra de här världsbilderna i mitt instrument så ploppar det här fram. Mm. <laughs> Helt enkelt. Mm. Det är ju, tycker jag själv var väldigt kul och intressant att se det just med dem ögonen lite utifrån, att det dyker upp något. Ja. som specifik aspekt. Där får man ju förstås hela spiralkretsloppet och mörkrets mening, lidandets mening och så med sig. Annars om, om, jag tror att vi, om man är mer är van att tala om, om Martinus världsbild inifrån så kanske vi skulle säga det som är unikt är bland annat spiralkretsloppet, också mikrokosmos som du kommer in på. Men också polförvandlingen tror jag många skulle säga. Men den sexuella polförvandlingen. Det är bara Martinus som har ja. förklarat det på det sättet. Och det tar du ju faktiskt också upp i din bok. Ja, Vissa komponenter finns hos de andra. Det är klart det här med feminint och maskulint, manligt, mm. kvinnligt och kontraster. Det vet vi ju att det är mm. inget nytt. Men, men du kommer fram till att det är ändå något unikt här med Martinus polförvandling. Just det. Um, vad som kanske överraskar personer som är intresserade av Martinus är att de andra också har en idé om att människan eller det som sedan skulle bli människan faktiskt ursprungligen enligt de andra systemen var ett dubbelkönat väsen, om man uttrycker det så. Mm. Och att människan i framtiden är androgyn. Det, det tror jag att många Martinus-intresserade inte tänker att de andra säger. Men det gör de. Men man kan säga att det som Martinus gör här är att han förklarar ju varför det, det, varför det här finns. Att, att man i djurriket är uppdelade i han och hon-könsväsen. Alltså att det finns en funktion, en medvetande funktion där. I det att det faktiskt är med om att skapa bestämda erfarenheter som många gånger är plågsamma. Pinsam, äh, inte, äh, inte pinsamma. Äh, ja, plågsamma. Smär, smärtsamma. Smärtsamma. Ja, och det gör de andra inte. De förklarar inte att, det, att den här uppdelningen, klyvningen eh, har en medvetande funktion på det sättet. Och, och spelar en sån stor roll för att upprätthålla upplevelsen av livet för evigt som Martinus ju då beskriver. Så där kommer ju Martinus med ett tydligt bidrag. Och att man inte byter kön i djurriket är också en sån där som Martinus är ensam om vad jag förstår. Ja, i princip. Det finns i kabbalan, jag tror det är på 1600-talet, som en kabalist presenterade den meningen att man inte byter kön. Men annars så verkar alla andra göra det. Ja, vad intressant. Det kände, ja. jag, det kände jag inte till. Nej. Nej. Men, och där är det också så med Martinus, att han, är, han motiverar det varför man inte byter kön. Steiner kommer med motivation där att det är ett sätt att... Eh, man inkarnerar bara igen, menar Steiner. När förhållandena har ändrat sig tillräckligt mycket på jorden för att man ska få nya erfarenheter. Men det går snabbare om man byter kön. Då är det ett, ett skäl i sig att, att komma ner, födas igen då, enligt Steiner. Eh, så det är en, en logisk motivering. Men det finns ingen logisk motivering vad jag känner till utöver det. Hos Bailey finns det ingen alls vad jag vet. Och Blavatsky antyder bara att man byter kön, men jag är inte säker på att hon menar det. Spännande. Man får verkligen stor respekt för dina kunskaper på det här området. Och naturligtvis en djup, djup, djup i Martinus texter. Vi skulle kunna prata jättelänge tycker jag själv. Klockan rinner iväg och vi ska faktiskt runda av snart. Vad skulle kunna fråga här lite som avrundning också, så man brukar fråga när man har avslutat sina akademiska arbeten. Du har ju fått göra ett urval av texter, ett urval av problemställningar och du har skapat en, en, ett verktyg, ett analysverktyg. Om du hade gjort om det här, om du befann dig i Exeter nu igen men du hade allting med dig, är det någonting som du skulle gjort annorlunda? Fick du, gav det här verktyget till dig som du hade hoppats på? Um, ja, jag, uh, jag kan inte säga att jag har gjort något annorlunda. Jag tycker att verktyget... Det, jag tycker att jag med mitt verktyg fångar in de, väsentliga, de viktigaste aspekterna av såna här världsbilder. Och eftersom instrumentet inte, det är ju något värderande instrument utan det bara känner av vad man täcker in. Och, nu har jag inte lyck, alltså, Det finns ju mer som kan göras i detta. Det kunde jag inte göra där. Det fanns ju begränsningar av olika slag. Ja. Men, men eh, instrumentet erbjuder liksom en möjlighet att eh, systematiskt granska sådana här världsbilder. Och jag tycker inte att det kan i, i grunden göras bättre. Eh, så hade jag hade inte gjort det på något annat sätt. Ja, <laughs> Vilket mass... tråkigt svar! Det var ett jättebra <laughs> svar. Och det är ju en naturlig följdfråga då. Bygga vidare på den här masteravhandlingen och skriva den första doktorsavhandlingen ja. Om Marcinos verk. Är det ja. något som du...? Du har framför dig själv. Jo men det är min plan att komma in på en forskarutbildning. Sen återstår ju att se om jag gör det. Men oavsett om jag gör det eller inte så kommer det att komma en, en utvidgad version av det här arbetet. Där jag fördjupar jämförelserna. Helt enkelt. För det finns ju mer att titta på och tala om. Och Också bakåt i tiden att fånga upp en del saker som tidigare esoteriker har talat om. Jag gör ju lite korta jämförelser i mina fotnoter och sådär va. Men, men det finns mer att säga. Så jag hoppas att jag om några år kan komma med en utvidgad version. Men den blir ju mycket större då säkert dubbelt så stor i sitt omfång. Ja det, är, det ser jag verkligen fram emot. Tack. Så jag hoppas mm. att du får möjlighet att, att genomföra det här, det här projektet. Det är viktigt, ja. jag säga. Mm, Tack. Mm. Verkligen känt. Och du antyder lite här i slutet på den här boken i alla fall att man till exempel skulle kunna titta mer på logiken. Ja. Jag förstår. Är det något som du alltså kommer det, att ta med dig? Ja. Eh, eh, min plan är att, att eh, också eh, presentera Martinus logik. Alltså hur den ser ut faktiskt. Förutom på den allra mest grundläggande nivån som jag har gjort här. Det fick inte plats här kan man säga. När jag beskriver Martins världsbild i boken så säger jag bara vad han säger. Jag säger inte varför han säger att det skulle vara som han säger att det är. Så det är något som kommer i nästa, the second edition. Mm. Säger som Lars, det ser vi verkligen fram emot. Och till dess då, för den som inte har läst din bok, skulle du kunna tala om igen precis vad den heter och var man kan skaffa den kanske? Mm. Ja, boken heter ju Martinus spiritual science, an original contribution to western Esotericism? Och boken säljs... Man kan höra till mig om man vill eller också kan man köpa den via Bokus eller Adlibris. Eller Världsbildförlag. Mm. Eller Världsbildförlag, Så söker man alltså på författarnamnet Mikael Krall. Tack så jättemycket Mikael för att du kom hit och berättade om din bok Tack så mycket, det var jättefint att komma. Tack. Mm. Och vi önskar dig stort lycka till framöver. Mm. Och så säger vi på återhörande.